Allora posso iniziare l'inizio? I normala fall skulle den här platsen vara mycket, mycket längre härifrån. För att vi ska kunna se och njuta av det för att ha det kortat alla avstånd av sig själv. När soldaterna gör en avsiktning så fram. Att de hade understöd av en kustvaluta som hackade på ganska bra här nere.